tänkte ändå att jag skulle börja prata om den här eftersom det är grundkursen och den som vi har kört allra flest gånger. Den heter Blixt och modellfoto. Och den är i båda kurserna egentligen är väldigt mycket praktiska övningar och väldigt mycket fotograferingstid. Men den här kursen har en inledning som är lite skolbänk över det helt enkelt. Så att både fredagen på eftermiddagen och lördag förmiddag så är det lite lektioner och lite genomgångar med mig. Så att man får i sig liksom den teorin som man behöver för att sen sätta fart och testa. Vi håller till i min studio i Avesta. Vilket är väldigt bra. Vi har otroligt bra lokaler här. Jag har min studio i någonting som heter Strömsborgs herrgård. Och här har vi ganska mycket allmänutrymmen. Vilket gör att vi kan vara på flera olika ställen i herrgården och jobba samtidigt. Och jag får hjälp också av IFO. Som jag är ju ambassadör för IFO och Elin Krohm. De hjälper till och ser till så att vi har blixtar och utrustning och så att det räcker till alla. Och så att vi kan bygga upp flera stationer med olika ljusen så att man verkligen får testa på allt det här som man har fått sig till livs på morgonen. Så det är väldigt bra. Sen har vi också runt om här i Avesta väldigt mycket roliga och bra locations för just porträtt och modellfoto. Och det är väl egentligen fördelen tror jag med att vara i en liten stad. Att de här lite ja, gamla industrilokaler och sånt här får liksom stå och används inte, vilket är väldigt bra för oss, för då kan vi vara där och fota. Så jag ska visa lite grann exempel på olika locations som vi brukar använda. Så ska ni få se hur det kan se ut. Schemat för den kursen ser ut så här. Och som jag berättade då på fredagen så är det ganska mycket skolbänk. Då har jag lite föreläsning och går igenom egentligen grunderna i porträttfoto. Då låter vi ljussättningen stå åt sidan en stund. Vi jobbar lite med naturligt ljus och lite med skärmar. Men annars är fokus på komposition, kommunikation. Som är så otroligt viktigt att lära sig att ge regi och att ha kontakten med modellen som är det viktiga för att få det här bra uttrycket. Och för att få den modell som man jobbar med att vara på alerten och känna sig trygg och säker och lugn. För det är egentligen det allra viktigaste är ju jobbet som man har som porträttfotograf. Det är att få den som man ska ta bild av. Att känna sig bekväm och känna att det här är roligt. För det lyser ju väldigt mycket igenom i bilderna. Vi jobbar ju bara med amatörmodeller. Nu börjar mina tjejer ha varit med ett tag. Och börjar ju bli ganska vana och rätt så duktiga. Men tanken med att faktiskt inte använda oss av professionella modeller. Är att det ska bli ett mycket kortare steg för er när ni kommer hem. Och se att har jag frågat hon på ICA så kan ni fråga hon på ICA. Och så behöver man inte känna att det är någonting som stoppar en. Så det är fredagen. Då tränar vi också lite grann på varann. Just det här med att ge regi och posering och allt det här. Och det är också en tanke med det. För det är faktiskt jättenyttigt att stå på andra sidan kameran. Att man får känna av hur det känns att bli fotograferad. Och skillnaden på när man får bra instruktioner och det håller sin dialog igång. Och när det kanske blir lite tyst. Det brukar vara en väldigt rolig eftermiddag. Och sen så avslutar vi förstås med lite god middag. Sen lördagen då. Då kör vi också på med lite teori på morgonen till morgonkaffet. Så kör vi och koncentrerar oss lite på ljussättning. Då går jag igenom grunderna i ljussättning med studioblixtar. Och vi kommer att titta på lite olika ljusformare. Och vad som kanske är enklast att börja med. Så det här är
Det är inga problem att vara med på den här kursen om man aldrig har jobbat med studieblixtar förut. Utan då får man sig verkligen grunderna till livs. Men sen tror jag också att har man kört lite grann själv, så har jag lagt in lite saker också så att man får lite att bita i och ska få med sig lite kanske nya ljussättningsrecept och så hem, även om man har på ett tag. Och då bygger vi som sagt upp lite olika studios, så vi tränar på ljussättningen inomhus först, så att man får lite kläm på just placering av ljus och vilken ljusformare som gör vad och vad det blir för skillnad och lite så. Sen strax före lunch där så rasar in ett helt gäng med modeller som blir, jag brukar alltid ta hjälp av en stylist och hårfixare. Så de får fixa sig i ordning och stylas lite grann. Här lägger vi inte så jättemycket tid på stylingen, utan här är det meningen att det ska vara lite mer klassiska porträtt eller vanliga fashionbilder. Men däremot så använder vi oss av ganska så coola och roliga miljöer. Efter lunchen då drar vi ut och plåtar. Och vi brukar försöka hinna med åtminstone två olika locations, men jag tror att de flesta grupper har hunnit med tre. Och man får också chansen att byta modell, så att man får jobba med tre olika locations och tre olika modeller. Och det här är också jättebra för att man får prova och jobba med olika typer av modeller och testa på olika miljöer och de utmaningar som det kanske kan ge. Sen när jag säger nu måste alla komma tillbaka, ungefär en halvtimme efter det, då brukar vi ha fotat klart. För det här är ju så roligt så tiden går så super fort. Så att det här skulle man ju egentligen kunna hålla på med en hel dag till. Men vi brukar landa hemma i herrgården igen på lördag kväll med massor med bra bilder. Sen på söndagen, då har vi en lite mer chillig dag. Då laddar vi kaffekopparna och sätter oss runt konferensbordet. Och så kör vi lite redigering. Så då finns det möjlighet att först gå igenom sina bilder och kanske välja ut någon eller några favoriter som man vill jobba med. Sen kör jag en genomgång av, ja det står redigering alla test. Och det är för att jag är ju inte en Photoshop-expert. Men däremot har jag ju jobbat med det här väldigt länge och mycket. Så jag visar helt enkelt mitt sätt att redigera på. Hur jag tänker med ljussättningen när man tar den från location och fotografering in i efterbearbetningen för att förstärka och lyfta och piffa till det som man har gjort vid själva fotograferingstillfället. Och ni som har sett mina bilder på Instagram, ni ser ju lite grann vad jag har för redigeringsstil. Jag gillar ju väldigt mycket att jobba både i själva ljussättningen och i redigeringen med ganska så tydliga skuggor och högdagrar för att få det här liksom puffet i bilderna. Så det ska jag visa. Alla mina tricks jag har delar jag med mig av då. Sen på eftermiddagen, då har vi faktiskt lite upp till gruppen. Man får sätta sig ner med mig och få lite egen. Om man har problem med något särskilt så kan jag hjälpa till. Jag finns tillgänglig för att kika på bilder om det är särskilda bilder som man vill ha feedback på. Och annars så sitter vi tillsammans och redigerar. Och så att man får problem så hjälper jag till. Så det brukar vara en jättetrevlig och bra dag söndagen. Och sen avslutar jag på eftermiddagen med bara en liten föreläsning om inspiration och hur man tar med sig allting som man har plockat med sig från kursen hem och faktiskt fortsätter att träna. För det är det som också är viktigt, att
oavsett vilken kurs man går i vad som helst, så räcker det ju inte med de här 3 dagarna, utan de ska ju bara egentligen vara startskottet för att ni ska komma hem och sen fortsätta och köra på hemma. Så jag tänkte bara nu att vi skulle titta lite grann på lite bilder som kommer ifrån den här kursen som deltagare har tagit. Och presentera lite vad det är för locations som vi jobbar med. Precis nedanför herrgården så har vi ett gammalt industriområde som hörde till Avesta järnverk, där det finns stora lokaler som ligger oanvända. Så där är det, kan man hitta nya miljöer varje gång man är dit nästan. Och sen är det ju lite osäkert, ibland så har det ju varit, vissa ställen har varit avspärrade och så har de rivit en vägg och, ja, så det är lite spännande att komma hit varje gång. Men det finns väldigt mycket fina miljöer och mycket fina bakgrunder, strukturer, tegel och puts och fina dörrar och jättemycket bra att jobba med. Sen beror det lite grann på vad det är för årstid, men det här är nog med augusti gänget förra året tror jag, så var vi till en ganska fin skog utanför Avesta där det finns ett gammalt kopparbruk tror jag det är, som i ruiner då, där det finns lite vattenfall och lite stora stenar och någon bäck och annars är fin skog liksom. Så det blir ju en kontrast verkligen till den miljön som var innan, som är ganska ruffig och lortig och ja, cool. Så blir den här lite mer lush, lite grön och fin. Och en location som jag tror att vi aldrig kan plocka bort, för att det har deltagarna alltid sett att de andra grupperna har varit på, är graffiti-ruinen. Som ligger i någonting som heter Spännarhyttan utanför Avesta. Och det är alltså också en gammal industrilokal, fast det är bara väggar, inga tak. Men det finns som små rum och lite sådär. Och den här används väldigt flitigt av graffitikonstnärer som kommer dit från halva Sverige typ. Och målar. Så att det är... Här vet man ju verkligen inte heller vad som finns från gång till gång. För det här, hela ruinen ändras ju såklart. Beroende på vem som har varit där och målat. Men otroligt mycket fina färger. Det är väldigt duktiga graffitikonstnärer som brukar vara där och måla. Så att det, ibland kan man hitta helt fantastiska mästerverk. Som vi kan använda som kulisser. Och inte nog med det, så mitt emot den här graffitiruinen så ligger det ett annat stort ett gammalt hus också utan tak. Med lite höga väggar och där det står lite någon rostig gammal bil och så inne. Så det finns verkligen mycket olika locations att välja på. Så det är det om grundkursen. Och som sagt, skriv gärna i chatten om ni har frågor eller så. Men som sagt, grundkursen är ju gjord för att den ska passa allt från den som kanske inte har fotat så mycket människor alls förut. Och kanske aldrig jobbat med studioljus, till den som har kört igång och kommit en bit och kanske bara behöver ha lite ny inspiration eller behöver ha hjälp med lite det man har kört fast med. Sen när man har gått den här kursen då och sen varit hemma och jobbat lite på egen hand, då har vi satt ihop faktiskt, för att det var så många som hade gått den första kursen som kände att vi vill ju köra igen. Och då är det ju tråkigt att köra samma sak, så då satt vi ihop en fortsättningskurs. Och det var så här, vad ska vi hitta på då till de här som redan har gjort Avesta och de locations vi har här. Så vill man ju gärna att det ska bli någonting helt annat. Och att man ska känna att det blir nytt. Men ändå att man får fortsätta träna vidare på det som man har fått med sig från grundkursen. Så då kontaktade vi Grand Hotel i Alingsås. Där jag har varit och kört workshop förut. Ihop med en amerikansk fotograf som heter George Holz.
Det är ett fantastiskt ställe att vara på. De är otroligt goa, personalen på det här hotellet, och tycker att det är superroligt att vi kommer. Och man behöver aldrig känna sig i vägen, fast vi är 12 fotografer i lobbyn på kvällen som plåtar lite modell. Så är de snarare med och kikar, och man känner sig alltid välkommen. Det här är ett väldigt gammalt hotell, så miljöerna är helt fantastiska. Det finns allt från en lobby med glastak och massa guld och kristallkronor till en ganska chic pianobar. Det finns en gammal nattklubb och de här fantastiska trapporna upp med jättestora fönster som är såna här, ja, jag vet inte vad det heter, fönster med typ målning på. Ja, men ni ser dem högst upp i trappan där. Som är ett otroligt fint ljus. Har vi tur så är vi, alltså eftersom det här är en helgkurs, så brukar vi vara ganska ensamma på konferensdelen. Så har vi tur så blir vi också insläppta i det som är stora balsalen. Där också finns jättestora fina fönster. och sen så är det min favoritdel. Det toaletterna är fantastiska på det här stället. Toaletterna på Grand Hotel i Alingsås. De har, som ni ser här till vänster, de här glasbetongväggarna med belysning bakom. Och de har också ett annat ställe vid en annan toalett där det finns möjlighet att sätta eget ljus bakom. Där vi har faktiskt haft en station och jobbat med gel och färgat ljus. Och så ihop med de här svängda glasbetongväggarna. Så alltså, det blir så coola bilder. Så det är verkligen så himla roligt. Och sen har de finns det en annan toalett där hela toaletten är svart och vit rutigt kaklad. Också en superhäftig miljö. Och den här kursen då, så är det på tidigare deltagares begäran ännu mer fotograferingstid. Så här kör vi först på fredagen. Då blir det som lite samling och faktiskt lite planering. Och där man får börja titta. För här har vi med oss mycket mer rekvisita. Vi tittar på lite inspirationsbilder för att få igång den här. Få lite kreativa idéer och kunna göra lite mer galnare saker. När vi nu har en hel dag för fotografering på lördagen. Och det finns möjlighet att få hjälp med styling och smink och så. Så då brukar vi, eller vi gjorde det sist nu då. Det dukade upp en hel buffé längst bak i konferensrummet med olika kläder. Och skor och hattar och olika, vi hade med oss all makeup och för att göra frisyrer och så. Och så fick man liksom ägna fredagen åt att fundera och planera för att då kunna hinna så mycket som möjligt på lördagen. Och det här är också en träning i att faktiskt kunna köra igenom sådana här projekt på egen hand sen. Att man lär sig att det är så otroligt mycket lättare om man faktiskt planerar lite innan och kanske har någon bild i huvudet som man verkligen vill ta och så. Och sen middag på kvällen där då förstås. Och lördagen då är det då fotografering faktiskt precis hela dagen. Och det tänker man att det känns som att det är jättemånga timmar, men det är samma sak här. Tiden går superfort. Och här har vi gjort så att vi har satt upp, vi har kört på 4 olika stationer där 2 av stationerna är då helt öppna. Och där är meningen att man ska göra de här bilderna som man kanske har planerat för på fredagen. För då har vi också möjlighet att gå omkring och titta i hotellet och se om man kan hitta vad man hittar för fotograferingsställen som känns extra roliga och eller som passar till den idén som man kanske vill göra. Så 2 utav stationerna är sådana där man gör vad man vill egentligen. Och 2 utav stationerna är lite mer styrda, men då med kreativ inriktning.
Så sist vi körde hade vi den här stationen som jag berättade om med gels, alltså med färgat ljus. Där vi har satt upp då, vi hade 3 blixtar tillgängliga med alla typer av gels i olika färger. Och ihop med de här glasbetongväggarna så blev det så himla, ni ska få se sen, så himla fina bilder. Och den fjärde stationen hade vi ett fast ljus med en fresnel. En fresnel är som en optisk lins som man lyser igenom. Och det här gör att man kan få väldigt skarpa och fina skuggor. Så om ni har sett de bilderna där vi har lyst igenom, man har hattbrätte i strå liksom, och det lyser ljus igenom så det blir mönster på hela ansiktet. Det är taget på med en sån fototeknik. Och då har vi dukat upp där också med hattar och spetstyg och fjädrar, allt möjligt som man kan göra skuggor och mönster av för att få coola bilder. Och här har man också möjlighet att göra egna såna här mallar på fredagen för att göra mönster på våra modeller. Så det är hela lördagen. Sen söndagen, då får man faktiskt välja. Och där var det ungefär hälften av gruppen som valde att fotografera ytterligare tid. Och då har vi 2 modeller som är kvar också på söndagen som jag har med mig från Avesta. Så att de finns tillgängliga på söndagen för de som vill. Och vill man inte det så kör jag genom redigering om man vill det. Hjälper till med vad som behöver hjälpas till med och finns tillgänglig även därför om man vill ha en portfolio review eller om man vill ha hjälp med något särskilt eller om det är någon kanske ljussättning som man inte riktigt fick kläm på lördagen, så kan jag komma och hjälpa till också. Så tittar vi särskilt på det på söndag. Så det är egentligen hur fortsättningskursen går till. Så nu ska ni få se lite bilder ifrån den då, så ni får lite uppfattning om vad vi gör och vad det är för skillnad. Så här har jag faktiskt delat upp det modellvis istället. För att ni ska se hur många olika stylingar som vi faktiskt har med på de här korta tiden. Så den här modellen heter Jenny. Och det här är då bara, hon var bara med på lördagen. Så här är det olika grupper som har valt att använda olika styling på henne. Och letat på olika delar i hotellet som, för att hitta miljö som passar till just de bilderna som de vill göra. Här har vi Matilda som var med då både, det hon kommer med mig från Avsta och var med både lördagen och söndagen. Så här ser ni ju både exempel på den här Fresnel-stationen där vi har lyst ljus igenom för att få det här mönstret. Och också ifrån den här rutiga toaletten som passade väldigt bra till clown-styling. Och även ifrån den här Fresnel, eller gel-stationen där vi jobbar med färgat ljus. Och här har vi Tilda. Just det, på lördag eftermiddag, då när vi egentligen skulle ha slutat, då sa vi att men det kanske vi ska liksom det sista vi gör när de ändå är färdigfotade, så tog vi fram vattenfärger. Så det är därför är de här ansiktsmålningsbilderna som var ganska så roliga. Och sen käkade vi faktiskt middag och sen hade jag sett några ställen som jag ville testa och plåta på också medan jag var där, så eftermiddagen så höll vi på till jag tror 10:30 och plåtade ännu mer. Så att tjejerna är ju helt fantastiska som orkar, men de tycker att det här är lika roligt som vi tycker att det är. Där på lördagen hade vi faktiskt också med oss en av mina killmodeller, Nicke, som superduktig kille som har faktiskt modellat en hel del och som han bangar inte för något som ni ser. Så vad för en tokig idé man slänger på honom så är han med på noterna. Så att jätteroligt och superkul att få med en kille också så att man får för det testa på och köra idéer som passar på en skäggis
Så som ni ser då så är det ju lite skillnad på de här bilderna och de från den första workshopen där vi kanske jobbar ganska så mycket mer med grunderna och att sätta ljussättningen och liksom få träna på att ge regi och så. Det är ju, allt det här följer ju med till fortsättningskursen också. Men där finns det utrymme, eftersom vi har mer fotograferingstid, att göra de här lite galnare idéerna som man kanske har velat testa men inte riktigt får till. Och jag har ju hela bilen full med rekvisita och grejer för att vi ska kunna genomföra så mycket som möjligt av det ni vill hitta på. Så det är egentligen de två kurserna då. Ja, alltså jag vet inte vad jag ska säga mer. Jag är jätteglad att ni var med, och vill ni fortsätta att titta på vad jag har på för mig så finns jag ju på Instagram. Jag är ganska duktig på att uppdatera med också där behind the scenes och lite setup och sånt där för att dela med mig så mycket som möjligt och för att man ska kunna testa själv om det är någon bild som man gillar, hur den ser ut. Så finns jag där, fotograf Therese Asplund. Ja, det var väl det. Lite frågor här. Ja. Och lite tankar jag har haft på vägen. Till att börja med, vad skulle du säga de tre stora skillnaderna, eller de största skillnaderna mellan den vanliga kursen och fortsättningskursen? En stor skillnad är ju att det är mindre skolbänk och mer fototid på fortsättningskursen. Sen är ju, det är ju lyxen att ha ganska små grupper som vi har kört. Jag menar, vi har ju varit max 15, va? Eller hur har det varit? Det gör ju också att jag lyssnar ju också in med gruppen och hör liksom vad har man för önskemål och vilken nivå är man på. Och så anpassar jag ju lite. Och är det någon som behöver extra hjälp så finns ju den tiden i fortsättningskursen också. Om man har glömt bort någonting från grundkursen och behöver ha en genomkörare igen. Men i princip så är ju det den stora skillnaden, att det är mycket mera kurs och mycket mindre workshop på den första och mycket mera workshop och mycket mindre kurs på den andra, kan man säga. Och rent fotomässigt sett, jag vet att du nämnde att det var mycket mer med styling och sånt här på. Ja, alltså i den grundkursen har vi ju ansett att man har lite fullt upp med att kanske sätta sin ljussättning och träna på det här med regi och så. Så där får man ju en modell som är färdig liksom. Och har ju inte någon möjlighet att vara med och bestämma styling och så. Men i fortsättningskursen, där har man ju alla möjligheter att vara med och önska. Och, jag menar, många deltagare var ju duktiga att vara med och hjälpte till och stylade också. Så det finns ju liksom, man får ju liksom det sig till livs också lite grann i fortsättningskursen, att man får vara involverad lite i styling och hår och kläder. Komma med tips och hur man vill göra och så vidare. Ja, precis, absolut. Ja. Men frågan är då, kan man gå fortsättningskursen utan att ha gått grundkursen? Ja, det kan man ju också. Det beror ju lite grann på vad man tycker att man är i sitt fotograferande. Har man fotat väldigt mycket blixt och modell genom åren och tycker att man har grunderna, så absolut kan man ju hoppa på fortsättningskursen, det tycker jag. Så att det är mer så att blixt, alltså grundkursen är en bra förberedelse för fortsättningskursen för de som känner att de behöver det. Ja, för det kan ju vara, risken är ju annars att man hamnar lite över sin egen kunskapsnivå. Ja, precis. Men många är ju kanske duktiga redan från början, och då är ju fortsättningskursen en perfekt workshop att gå för att få ny inspiration eller nya idéer, eller även om man kanske kan grunderna. Vilken utrustning ska man ha med sig själv? Precis. Kamera förstås. Här behöver man ju egentligen inte släpa hela sin objektivarsenal. Utan som ni kommer att märka, så jag plåtar ju 95% av allt jag plåtar med mitt 24-70. Så att ett vanligt sånt zoomobjektiv funkar ju toppen bra.
Sen naturligtvis om man vill prova och plåta med lite kort skärpedjup och lite sånt där, så absolut, om man har en fast porträttglugg, en 105 eller en 85 eller någonting, så tar man ju med det också. Mm. Men det är inte, det är inte en förutsättning för att det ska bli bra bilder. Sen står ju vi för och lånar ut all blixtutrustning med sändare till och ljusformare och bakgrunder och allting sånt. Men det ska man veta också att är det så att man känner att man har egen blixtutrustning och hellre vill jobba med den och få tips och råd med den utrustning som man sen ska jobba med när man är hemma, då går ju det jättebra också. Mm. Dator. Ja, just det. Ja, precis. Det är också bra. För att kunna köra redigeringen sen på söndagen såklart, så är det ju bra att ha en dator med sig. Mm. Där har vi haft två stycken som har hängt med ändå, som bara haft stationära datorer och inte haft möjlighet. Och man kan absolut sitta med liksom, och kika och så. Och jag menar, på fortsättningskursen där finns det också möjlighet att plåta på söndagen om det är så att man har svårt att ta med en dator. Och jag menar, min dragning som jag kör på redigering, den kan man ju absolut sitta med på ändå utan att ta med en dator. Men det som är fint om man har med en dator är ju, jag vet inte hur ni är, men det är ju så mycket lättare. Har man lärt sig en ny grej så är det ju, fastnar det ju så mycket bättre om man får sätta sig och testa på en gång. Så det tror jag att de flesta har tyckt har varit ganska bra, att vi har redigerat liksom en bild ihop från A till Ö. Mm. Nu ska vi se vad det var någonting mer som har kommit här. Tror du har svarat, när du har pratat här, du har svarat på en hel del av de här frågorna här. Det är väldigt uttömmande. Ja, precis. Precis. Nej, så det är väl egentligen ingen som har någon mer fråga där. Jag har två andra frågor. Med tanke på att du pratade om det här med din, när du tävlade. Ja. Hur tänker man när man ska välja bilder för en stor tävling? Ja, alltså jag skulle säga att det har ju utvecklats lite genom åren, tycker jag. Att man genom att tävla mycket så lär man sig ju såklart väldigt mycket av att sitta med på bildkritik. SM till exempel är ju en sån tävling, den är ju öppen för alla. Och där finns det en öppen jurering där man kan sitta och lyssna på domarna när de diskuterar bilder och sådär. Och då lär man sig ju väldigt mycket av både sina egna och andras misstag. Så det tittar man ju såklart på, att tekniken ska sitta där, och att det brukar ju liksom vara så att har man fått en bild som inte har gått så bra för att man har haft kanske för mycket hudretusch eller utfrätta partier eller ingen täckning i det svarta, då är ju det saker som man ser till så att man inte har på kommande bilder. Så att det blir ju en väldigt bra kurs i att vara noga och att verkligen se till varje liten detalj. Men sen är det ju också så, det är klart att en utav dem, de tittar ju inte bara på tekniken domarna, utan väldigt mycket är ju den här wow-faktor. Att tittar de på 300 bilder, så för att det ska gå riktigt bra så måste ju, när din bild kommer upp så måste det ju kännas wow. Att det är lite, kanske lite nytt, att det är något man inte har sett förut, eller att den har en story kanske, eller någonting som... Det allra bästa är om man kan smyga in en detalj som inte syns på en gång, men som man sen, när man tittar, är det där. Och det är klart att det där jobbar man ju med redan i idén. Liksom. När den är i huvudet så tänker man ju på det. Men sen är det ju också bra, just det här med att välja bilder till tävling, tycker jag att det är väldigt bra att ta hjälp. För att ibland så är det ju lite svårt att, vad heter det, kill your darlings. När man själv är kanske väldigt glad över att man till slut har lyckats genomföra en idé som man har haft länge i huvudet, då kanske den bilden ligger en väldigt varmt om hjärtat bara för det. Men den i tävlingssammanhang kanske inte är lika stark som en annan. Så att jag och mina fotokompisar, vi hjälps ju åt väldigt mycket. Titta på varandras bilder och man skickar över 20 stycken och säger så, men vilka är dina 5 favoriter? Och så
hjälper man varandra att titta. Och sen ofta ser man ju också fel kanske hos en annans bilder som man missar i sina egna för att man kanske har varit så upptagen med att lösa något annat problem. Så att det är väl mycket saker. Jag förstår det. Jag vet att en sak du lyckades väldigt med väl i detta, i denna stora EM-tävlingen, det var dina bilder under vattnet. Jag tänkte om du skulle bläddra tillbaka lite och visa den vinnande bilden. Ja, men precis. Vi ska se. Den rullade igenom början där i. Ja, precis. Vi ska se om vi kan backa tillbaka så här lite snabbt. Ja, det är just det här med under vattnet. Hur du tänkte när du började och skulle fotografera under vattnet? Ja, alltså det var egentligen coronas fel skulle jag vilja säga. Understimulerad fotograf hjärna som och i kombination med att badhuset här stängde, för annars är det ju lite svårt att få tillgång till badhuset med om man ska ner med tyg och kläder och så. Så att badhuset hade en ny konferensavdelning som det skulle göras lite saker till väggarna på. Och då, jag hade jättegärna, alltså jag har provat lite modellfoto under vattnet förut, men aldrig med studioblixtar, utan då har kört bara pollampa och blixt på kameran. Så nu när det blev corona och jag fick möjlighet att låna badhuset, så köpte jag ett riktigt undervattenshus och som då gör att jag får med mig blixtsändaren ner under vattnet. Ja, här har vi någon, nu ska vi se. Här kommer det nog. Den här var det som vann WPEs porträttkategori. Jag ser om vi kan få upp den en liten stund till. Där. Kan jag pausa här, tror jag. Jag ska prova om jag kan pausa. Om jag trycker där. Det funkar, va? Nej, det funkar inte. Ja. Hur som helst. Går upp programvaran så bara visas bilden. Kan jag göra så? Om jag exitar här eller vadå? Och du bara klicka ner där ifrån och från. Men vänta nu. Nu verkar det så. Nej. Det funkar inte ändå. hur som helst, det kan vi prata. Tänkte när du tog de här bilderna. Nej, alltså det som var jag är ju, alltså jag älskar ju ljussättning, det är ju min stora passion. Och det som jag ville med undervattensbilderna var ju att kunna ta med mig den ljussättningen som jag har i vanliga fall och använda under vattnet. Så att vi hade ju studioblixtar på plats, 3 stycken. Och iPhone var med och hjälpte till. Och så hade jag ju liksom tänkt ut i hjärnan hur det skulle sättas ljus och hur det skulle bli. Men det var ju otroligt svårt att få till det, för att det går ju liksom inte att förutse hur det ska bli när studioljus går igenom vattenytan. Så vi fick ju problem med det blir skuggmönster av vattenytan som inte var något som jag kunde förutse. Så att vi fick pyssla en hel del innan vi fick till några stycken bilder. Men sen har vi faktiskt, har jag fått möjlighet att testa igen. Så att det är ju, man lär sig ju, det här är ju verkligen som att bli nybörjare och börja om liksom. Så att det blev den här vinnarbilden från första gången vi var där, det är ju helt ofattbart kan jag tycka. För nu har jag ju på de här gångerna jag varit där lärt mig jättemycket. Och nu när vi var där sist, går man in på Instagram så ser man ju de senaste vattenbilderna där. Då testade vi faktiskt att stoppa ner huvudljuset under ytan. Det här är så här, don't try this at home kanske. Men vi klädde in blixthuvudet i plast för att få ner det under vattenytan. Och då fick vi till slut det här ljuset som var det jag sökte från början. Att jag ville ha ett snyggt porträttljus på ansiktet och inte få skuggmönster ifrån ytan. Och samtidigt kommer ljuset ner under ytan så får man också en jättefin spegling på undersidan av vattenytan som blir nästan som en spegel. Och det hade jag inte heller riktigt fått till förut när ljuset kom ovanifrån ytan. Men det här är ett pågående projekt. Så att nu är det ju tanken att det här ska flytta ut i sommaren, så vi får se. Ja, men det måste vara kul med tanke på att du vann, så måste du spåra otroligt mycket. Ja, jo, men så är det ju förstås. Det är klart.
Men är det många som fotograferar mode under vattnet? Nej, det är ju, alltså visst är det ju med lite undervattensbilder i varje tävling där, men det är ju inte så det är jättemånga. Och framförallt så är det ju, alltså det som triggade mig var ju att just göra undervattensbilder med schysst ljussättning. För att där är det ju kanske, det är väl därför de här sticker ut lite, att de är liksom verkligen ljussatta. Istället för bara upplysta. Så att, ja, men alltså absolut finns det ju superduktiga undervattensfotografer som plåtar modeller, så det är absolut inte bara jag. Och det är ju sådana som jag har tittat på för att lära mig också. Så att, ja, känner vi fortfarande. Det kommer med då inför nästa tävling nu. Många sporrar som har sett det. Ja. En sista fråga har kommit in här. Redigerar du enbart med Photoshop eller även med Lightroom är frågan? Nej, mina porträtt så är jag en riktig Photoshop-tjej. Då kör jag bara Photoshop. Och jag, som, det är ingenting för att jag har valt bort det andra, utan det är bara för att jag alltid har gjort så. Jag jobbar ganska mycket med Lightroom också. Vi gör ju alla våra mäklarredigeringar, sitter vi med Lightroom. Men jag, i mitt arbetsflöde så tycker jag att det funkar bäst att köra Photoshop, som jag kör lite Liquify och lite sånt som inte finns i Lightroom. Mm. Men där har det faktiskt varit så att jag har fått lärt mig ganska mycket Lightroom-redigering av kursdeltagare som har visat på vad som går att göra. Så att där har ju, det har ju hänt väldigt mycket med Lightroom de senaste åren också. Mm. Så att man kan göra ganska mycket samma saker faktiskt med Lightroom som med Photoshop. Yes. Det verkar inte vara någon mer som har några frågor, utan jag tycker vi börjar avrunda. Jag vill bara säga att om ni vill gå på någon av kurserna så har ni just nu ett litet erbjudande med lite rabatt om man vill boka någon av kurserna. Det fanns i det här instruktionsbladet, för när man checkade in så stod det om det, och det står även lite rabatter på kamerabild och lite på cyberfoto. Slutligen vill jag tacka dig, Therese, för du tog dig tiden och berättade lite om hur du jobbar och om vad som händer framåt. Ja. På Zoom fotoresor och Therese vägnar så önskar jag er en jättetrevlig kväll. Ha det bra allesammans. Tack så mycket. Hello. Okay.